Hisskorgen har ju sett på flera andra hissar. De knapparna, de är ju helt otroligt vackra. Fascinerande man. Separat stoppknapp så högt upp också. Lite konstigt egentligen att man har satt den så högt upp förresten. Jag ska se hur det känns att åka den här. And I believe it will be extended one additional floor. This will be the fourth and not the right. Really like that click sound when it starts up. Faktiskt. Vad är det som har avslutat filmen?